boxar ut. Bollen till Fischola och så lobbar med sig bollen och nickar i mål! Och här kommer 1-0 för Djurgården. Ferton Fischola ut. Öppen loss, hittar in till Fischola och det är kvitterat. Målen kommer till skott och då är det 2-0 för Djurgården. See you on a hot damn move. You will not win, cause I will not lose.